ut som ett jävla anus. Ja, han sitter i rövhål. Helt otroligt. Nej, jag fick göra om växel. Kör runt lite mer. Kör lite. Ja, kör runt lite. Det är gjort för att använda skiftvalet. Ja, det är skönt. Det är gjort för det. Stålräser. Fan vad läskigt det är. Och du går liksom bara runt överallt. Hilda, lo. Skön G-kraftkänsla, den har zoomat tillbaka. Du, det är livsfarligt här. Ja, så trycker man på. Men man trycker på hitåt, alltså det finns inte mycket att bromsa på. Ja, jag förstår det. Du är rädd för fan. Sen jag ringer där man inte kan, liksom när man har kört den. Ja, testa lite. Ja. Man måste ju få leka lite. Här. Ja, precis. Han är ju mer van. Ja, han har kört den några gånger. Hilda, kom här. Han är inte rädd att ta stolpen eller något. Nej, det är läskigt. Det är smalt där ändå. När det... Ja. Yeah.
Man ska ha stativ att filma med, eller hur? Ja. Nu vänder jag.